Psalm 438. Du som är alltets mitt har ställt det kors där du ger ut dig själv. Korset, det fascinerar alltid. Om vi bjuder in barn till kyrkan så ställer de sig ofta direkt inför korset och betraktar det tyst för sig själv. Och det är inte bara barnen, utan det gör vi kanske alla lite till mans. Ställer oss inför korset, Jesus på korset. Och så kommer frågorna. Varför detta ohyggliga? Varför detta lidande och plåga? Varför döden av en oskyldig? Skulle Gud kräva sådana offer? Korset. Men en aspekt av korset är att Gud i Jesus dog på korset för kärlekens skull. Gud i Jesus är trogen kärleken och kärlekens väg ända in i döden på korset. Han sviker inte. Gud sviker inte, ens inte den mest ohyggliga smärta och förnedring får Gud i Jesus att svika kärleken. Så finns korset där för oss som en ständig påminnelse om Guds kärlek. Större än allt annat, som övervinner allt, till och med döden. Thank you.